Hej och välkomna till ett Farming Simulator avsnitt. Yay! Äntligen. Ja. Ja, så vi får säga förlåt. Jag har varit väldigt inaktiva. Vi har tagit väldigt stort jullov helt enkelt. Så nu får vi bättre. Det har varit mycket krockar och sådär. Så. Ja. Vi finchar lite skog. Yes. To begin with. Det är skog. Några palmträd här. Ja, precis. Men vi har ju planterat lite annat skit också. Men det, vet vi det om det blir trän eller om det blir palmer? Nej. Det har jag ingen koll på faktiskt. Det är ingenting som har växt upp än. Just det, så har jag köpt en sån här fertilizer-grej. Fertilizer-grej också. Och en sån där. Vadå för som sprayar ut... Den är vit. Ja, 2018. Ja. Vad blir det för år, tror vi? Vet du det? Ja, jag räknar ju med att vi ska gå över 1000 prenumeranter i alla fall. Det... Ja, det gör vi nog typ snart, va? Ja, 868 var det senaste jag tittade. Så att, kommer ju typ någon varje dag. Ja, faktiskt. Och jag har lite så här... Vet du? Att jag har lite kontrollbehov och kollar hela tiden. Eller typ så här beroende av att kolla hela tiden. Får man ju mail hela tiden. Det får inte jag. Eller alltså, jag har lagt in det så jag får de mailen. Ja. Eller så att mailen syns med det. Ja. Sådär, nu får vi flytta på lastbilen. Ja, visst. Alltså vi tänkte köta på lite här med skog, eller vad man kallar det för. Så det är. Så. Vad man gjorde här? X? Nej, B. B var det. B tog man ut här. Jag tar det här trädet som ligger ner här. Undrar vilket som är änden. Oj, jag kanske har lite högt på. Ja, sådär. Vi får köra så. Får vi se hur det är. Jag ska nästan ha en skotare med att plocka upp den där som man fäller. Ja. Men det... Men då hur det skulle funka om man hade en sån. Som... någon liksom bara såg ner allt här som vanligt. Och sen utom med en sån och så står man... En sitter i den och en står här och bara sågar med mot sågen. Ja, det, eller alltså det är ju om man har en sån timmerbil istället så är ju bara att den samlar upp. Och ja, så... precis. Åker man med det till hit eller Tim, vad heter det? Lumberyard? Vad heter det? Ja. Åh, akta på. Det är 2 meters tar han. Jaha, fixa kaos. Jag kör nog på 1 meters. Ja, nu har det stopp. Jaha. Men fläska på då, så kan jag fixa det sen. Jag fläskar också på. Det är bara fläsk på. Jag kanske behöver göra 2 meters också för att det blir lättare att ta hand om. Det är kaos. Var ska jag se den här? Ja. Säkert arbete. Och det fick jaha. Men den och den här också förstör nog lite. Hörs jag bättre eller? Ja just det! Anton har ju en ny mic. En ordentlig. Ja. In med dig. Sen den här. Den här vet du, den är nog trälig. Får jag göra så här, jag ska bara hoppa till Discord här och höja antalet. För nu när det är ny mic. Ja, jag har hatten lite för långt, nu är jag bättre närmare. Men... Ja, men... Så, kolla. Så. Håller du i den där eller? Nej. Som du står på typ, då gör du. Ja, nu tog jag den, precis, men du, när du frågar så höll jag inte i den. Jaha, nej. Oj. Objects too heavy. Ja, det är klart att den är. Nu så. Men släpp då. Okej.
Hej! Nej, vad kort man kan kasta den. Oh. Kan man ta emot den? Om du håller upp den kan jag ta den då. Ingen aning. Oj. Nej, jag får ingen hand på den. Så, vad har alla gjort i jul? Ja, precis. Fick ni några roliga julklappar? Fick ni några spel? Kanske. Ja, men jag vet att det var någon som hade önskat det. Och det var någon som skrev i chatten när jag hade livestreamen att han skulle få det, eller vad? Ja. Det var något sånt. Så, jag fixar det här. Kan du hämta en nytt? Oj, jag ska bara ta den här som ligger på min... Oj. Oj. Det är någon kul julklapp. Ja, min sambo lurade mig totalt. För att det var, jag ville ha en speciell träningströja som det står både combat på, eftersom att jag var att jag är instruktör, eller var instruktör i det. Och det fanns bara en kvar när jag såg den. Och det är liksom så här, de skulle inte förnya dem för det kommer en ny kollektion nu. Men jag var riktigt sugen på den. Och sen så på kvällen så var den slut. Och jag var så här, vad fan, han du beställan, sa jag. Hon bara, nej, jag såg ju mejlet nu. Och jag bara, hopp. Och så var jag asdepp över det. Och sen så, då hade hon ju köpt den i alla fall sen. Men hon sa att en sån då, om du inte är där längre. Ja, eller jag ska ju kanske bli det på ett annat gym här i Finnsborg. Men nej, så det var roligt att hon lyckades lura mig. För hon sa, jag visste ju att jag skulle få någonting från Reebok. För det försade hon sig ju på. En dag. Men så var jag ju lurad att det var något annat jag skulle få. Det var nog en av de bästa, tror jag. Du då? Lurigt. Kanske var julkraft i det fall. Nej, rakapparat. Ja. Den här du önskar mig. Eller film eller styler. Som rakar så in i helvete nära. Alltså, ja, men du, vad var det, en Snap eller Instagram? Jag kommer inte ihåg. Du skickade på... Vad sa du? Men då, när jag fick den så råkade jag raka av mig polisongerna. Råka? Hur fan kan man råka? Jag skulle raka en snygg rak linje så här framför typ. Och sen råkade jag typ raka bort halva så bara, fan. Aj då. Fan. Eller så var det Veronica som inte ville att du skulle ha polisonger, så hon bara... Det är den här inställningen som... Vad i helvete? Så får jag en ny pinne i huvudet. Stär. Nej, jag hade en bit kvar. Så ja. Ja, de här träden blir en bit kvar på. Inte att det försvinner här då. Men de där är hur smala de är som avgör det. Ja, kanske. Det är väl för... Ja, men på det andra så var det väl bara att det liksom är... Det är en liten... Det är en liten... Kolla min klo. Eller mitt aggregat. Ja, precis. Det var inte på de vanliga tränen. Den där hade ju aldrig varit. Nu jävlar. Så. Är det laggar för mig då? Gör det för mig? Så, nej. Det här är snart full igen. Det är bra. Det här är en sån här road train, va? Ja. Är den på då? Du har ju på sidan. 80. Ja, just det står ju där. Ja, alltså. Visst. Annars igen, tror jag. Men här tror jag, eller? Det ska stå något nummer typ så här. Alltså en jättedisplay är det ju. Eller jätten. Jo, där. Ja, just det. Men det står inte procent. Men... Nej, men det är väl 60 000 i, va? Eller vad är det? Ja, 52 var det nu, tror jag. Så det är väl nära. Jo. Jag lurade ju min sambo så här att hon skulle gå... När jag var liten så gjorde mamma alltid lappar som man skulle gå efter så här. Och gå till tvättmaskin och kolla där i liksom så här. Och det gjorde min sambo, eller gjorde Lisa en gång när jag fyllde. Så jag fick gå runt och leta. Eller jag tror det var min födelsedag. Men så tänkte jag att jag gjorde det i hemlighet. Jag gjorde det till barna och till Lisa. Och så gjorde jag så här så hon fick ta på sig ett klädesplagg hela tiden så här, så hon skulle tro att hon skulle få gå ut. Så hon fick liksom ta på sig en termobraller och One Piece först, och termobraller och jacka och mössa. Och sen så fick hon bara gå. Hon behövde ju aldrig gå ut då. Hon trodde ju det. Jag ska på bara, det blir stopp så händer det någonting istället för.
Är det en liten bit kvar eller? Ja. Det känns nu som att det blir en liten bit kvar istället för att den försvinner. Det måste ju ta del av de här små jäklarna som man kör på som är stenhårda. Ja. Det känns som att man kommer med den här så bara borde de vika ner sig. Är det fullt nu? Ja, nu är det fullt då. Mm. Och vi säljer direkt eller? Ja, tycker jag. Så vi, får... vi har ingenstans att lägga det. Nej, just det. Inte. Jag tänkte att man kunde slänga... I en silo typ, eller så här, vid tåget. Det kanske man kan vid tåget. Ja, men vi behöver ha pengarna. Ja. Vart ska vi då då? Det är ju rakt upp typ. Ja. Jajamän, det är ju väldigt nära. Inte köra på gränset eller? Jag vet inte. Det går ju asnabbt. Nej, om man kör rakt över fältet. Ja. Först var det laggat. Jasså. Med kall på nätet istället för elen i Norrköping. Mm. Blir ni drabbade eller? Nej. Nej. Funkar det? Eller en gång. Ja. Någon som slutar trampa på elverket. Ja. Nej, det var skiftbyten var det. Ja. Någon som snubblar. Ja. Men det blinkade inte en gång om det var i Dalen eller om det var ute. Mm. På kväll var det. Fan, nu ser jag, det står ju Wood Chips Transport på den här släpet nu. Ja, den byter varje gång det är något nytt. Fänt. Alltså när det är sockerbönor i så, eller socker. Fänt. Ja. Hur fan gör man om man har flera här släp? Man kan ju ta bort ett när man ska ta med, eller? Ja, men har man två till exempel, då... Ja, det får man göra, men man får ju bara hålla på och backa och skit. Handla upp. Nu då? 60 000. Vad ligger priset på då? Ingen aning. Vet inte om det är bra pris. Vi kommer ju ligga på plus i alla fall. Eller? 2,34, det är ganska bra. Ja, nej fan. Jag tänkte ändå så fort jag sa det bara, nej, det kommer jag få äta upp. Jag stannar på att kartan försvinner när man har tryckt upp den stort. Ja, precis. Varför ska den försvinna för? Jaha, sen Anton så börjar jag dagtid ett tag, vet du, så då kommer vi kunna få ut lite videos ännu mer. Mm. Det blir bra. Jajamän. Vad är det någonstans? Där borta är det. Nej, vårt mål är väl lite det här året att få ut lite fler videos än vad vi gjorde förra året, tror jag. Ja, men på slutet gick det väl ganska bra. Ja, faktiskt. Det var ju... Innan jul bara. Ja. Men... förra nyår vet jag inte hur många vi hade, men då kanske vi bara hade en... Kan vi ha haft under 200 prenumeranter då? Hade vi det så många då? Nej, jag vet inte. 500 hade vi väl i somras, va? Hör för mig. Eller typ i våras. Jag vet att jag var, om jag var i Växjö eller om jag var utomlands vet jag inte. Men det var någon gång vi hade 500. Jag tror det kan vara när jag var utomlands i somras. Vad jävlar, vilken liten sån här du köpte. Liten? Ja, den ja. Mm, ja, den. Jag frågar i chatten, ska jag köpa den stora eller den lilla? Så kommer jag fram till att också att då tar jag släp, så slipper, om man tar en dålig traktor så kan den ändå försöka ta den, för blir det nu så här man hänger upp på den, så då blir det ju lite understyrt bara. Ja, visst. Nu ska vi se då. Har vi kört det? Ja, ettan är kör... Nej, ja, det vet jag inte med den där förresten. Du får kolla lite på Fertilize Stage, tror jag. Ja, ettan är kör. Ska vi rensa upp här? Skulle kunna köra. Skulle behöva ha en stubb på fajsen. En strä... En leva på trean där kan vi lika gärna. Men det är bra växtlikande.
La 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 la. Oj, vad är det laggar? Yes. Eller är det inte ens satt på... Nej, inte på trean, nej. För jag väntar med skördetröskan där att det där ska bli klart. Men det blir aldrig klart. Kan vi öka tiden lite? Mm. Vete, har vi det? Kanske att vi har det som så här standard från början. Det har vi nog. Vilken är det då? Den första eller andra är det, va? Ja. Har vi någon mer släp har vi, va? Ja, vi har många släp tycker jag. Sänker farten lite igen bara. Där den. Där. Jaha, han var klar här. Det där, ja. Det där får se ut så där. Så får han här börja harva. Nej, de börjar förbi ner. Vad gör du? Där. Oj, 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 oj. En cache måste vi köpa, tror jag. Ja. Jag gjorde ju största tabben när jag körde livestreamen att jag tog bort sockerplantorna, för jag trodde inte att de var fräscha. Mm. Men för jag satte ett annat flak efter. Mm. Så var det inte. Mm. Jag körde lite i kasta pärlor åt svin liksom. Nu var det klart, tror jag. Oj, shit, vad hände där? Sådär. Jag startar skördetröskan. Eller jag gör så här, jag kör den istället. Vete var det, va? Ja. Oh. 10 000 har vi, det var inte så mycket. Vart ska vi åka då? Transport company, det där. Där uppe, oj. Ja, men det är tåget. Jaha, det är bara tåget. Jag tror det. Det är ett sätt tågsymbol på sig, men jag vet inte om man kan åka upp med. Vart är tåget? Är det ner? Fastna inte nu. Vad har du för traktor? Du har den orange. Gula. Va? Den gula. ICB. Ja, just det. Den kan du slänga på såren sen. Ja, jag tänkte göra det. Mm. Nu vart det inte så mycket skog. Nej, men man måste ju ta hand om farmen med, vet du. Så är det. Och Johan får en till, eller en hyllning, och vi sätter på saftbladaren. Lyser ju till mig igenom. Ja, ja. Nytt, nytt. Jag trodde du var här. Att det var därför du tutade. Mm. Vad är det här? Ja, det är där man köper djur. Oj, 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 oj. Nu var den där kartan för någonting. Ja, ja. Och ser man om man kör ut den där? Nej. Kan man backa tåget lika fort som man kör framåt? Jag vet inte faktiskt. Nej, jag vet inte. Vi måste se om vi kan hitta någonting så vi kan dels köpa en timmerbil så den blir bra. Mm. Och sen fixa till ett garage till våra grejer. Mm. Man kan ställa grejer var som helst nu, va? Hur menar du med var som helst? Alltså var som helst på kartan. Ja. Det tar ju spå åt omtiden. Nej. Eller så. Kanske det finns någonstans där liksom är... Eller för sig vill jag att nära. Ja, men jag tänkte att det finns en mod som man kan liksom... Ja, asfaltera eller... Alltså vad som helst. Ja. Lägga betong. stopp. På tal om lägga betong så har de hela förra veckan... Har de sågat i golvet i maskinen bredvid. Som inte finns längre i och för sig. Men, ja, så här bilat. Ja, idag bilar de. Eller den här veckan bilar de istället. Så in i helvete. Ja, så här typ 2 meter från mig. Vår högsta vd från Tyskland, han var där bara en kortis. Han hörde väl hur mycket det lät. Och då blir det så här, ja, men en annan jobbar i den här skiten. Ja, precis. Så håll käft. Ja, precis.
kör. Har vi inte hällt något mer i den här silon? Det har vi väl gjort. Jo, socker är där. Okej. Var säljer man dem då? Säljer man dem där med? Ja, gör man. Jag tror du kan ha två olika i den där tåget. Ja, kan man. Ska jag ta dem med då? Ja. Det är skit. Det är ju bingat så mycket. Vi måste ju hamna på plus innan vi... innan vi avslutar. Jag skulle göra byttevagn här, tror jag. Jag tar... Ja, du kan ta den. Mm. Jag skulle bara fixa tåget. Ja. Kör du. Wheat, barley, canola. 61 000. Sådär. Vad är en väg för någonting? Klart att han stannar åt det hållet när han ställde den sådär. Mm. Alltså den här traktorn, den är riktigt snabb alltså. Ja, den kunde köra 70. Mm. Titta det. Jo, som sagt, som du sa, att vi måste ha en kärcher. Skit i på taket till och med. Ja, nu är det fullt. Eller inte ens fullt, men slut. Fylldas, medvetslös. Ho, ho, ho. Nej, så det är ju... Det skulle vara nice att ha ett till stort släp. Till allting köpte här. Köpte vi inte ett till? Eller tänkte jo, men det gjorde det? Vi när vi spelade livestreamen, ja, sen så fick vi inte det. Nej, och... Mm. Det var inte så mycket totalt vi förlorade då. Nej, det var ju det släpet då, så... Ja. Säg en 100 000 kanske vi förlorar. Mm. Åh, det här... Ja, vi får se om det räcker. Ska vi se. 10 000 vet jag och... 61 000 socker där. Ja, så. Blir det mö, du? Det är den. Oh, nu ska vi se. Bromsa innan den här gången. Ja. En klassiker att flyga förbi. Eller köra förbi. Vilken släp är den? Är den där? Oj. Sådär. Varför nu är det inte via style här igen. Den här lilla byn här uppe vill ha så mycket. Ja. Grejer. Liksom de måste ju transportera det vidare någon annanstans sen. 10 000 fick vi för vetet. Det är fint. Nu ligger vi på plus. Nu ska vi se saker här nu. Oj, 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 vet. Oj, oj, oj. Det har fan bra betalt alltså. Så. Ungefär halva, eller om man säger. Mm. Vad var det? Det var 70... Oh, jävlar! 61 000. Den där... Nej, hoppar du ur tåget? Ja. Ja. Du sa på såren, eller? Ja. Eller sitter det där? Nej. Jag körde bilen dit du var med tåget. Jaha. Ja, det är väl slut för idag. Oj, jävlar. Ja. Skönt att vara tillbaka. Ja, nytt år. Det är bara att ta nya tag. Nya möjligheter. Jajamän. Oh, jävlar. Det är det som pugget. Oj. Okej. Okay. Ja. Oh, nu. Då hörs vi och ses, gör vi. Det gör vi. Hej då, alles. Hej då! Ses i nästa avsnitt. Amen.